12.14 ett B, 12.21 ett A, 11.49 ett C. Frågan är, kan börja med A. Vilket tal ligger mittemellan 3 och 7? Så vad du kan göra mittemellan betyder att du ska addera den. Och den dividera med 2. Därför är det mittemellan. Så har vi 10. Dividera med 2. Så det talet 5 ligger mittemellan. B. Negativ 2 addera med 6. Dividera med 2. Så har vi positiv 4. Det här är positiv 4, dividerar med 2, så får vi 2. C, negativ 3 och 5, dividerar med 2, så har vi 2, dividerar med 2. Den här är 2, täljaren är 2, är lika med 1. D, det här är D där, negativ 8, addera med negativ 2. Dividera med 2. Så har vi negativ 10. Det här är negativ 8. Negativ 2. Dividera med 10. Så har vi med 2. Menade jag, förlåt. Negativ 10. Dividera med 2. Så har vi negativ 5. Som ni ser här nu. E. Negativ 5. Addera med 0. Dividera med 2. Det fortfarande är negativ 5. Dividera med 2. Det måste vara negativ 2,5. F. Här också F. Negativ 25. Addera med negativ 3. Dividera med 2. Så har vi negativ 25. Den här blir negativ 3. Så har vi 2. Dividera med 2. Så negativ 28. Dividera med 2. Så har vi negativ 14.